5 eller uppgift 9 i matte 2a. Skriv ekvationen för den linje som går genom punkten 1 och 2 och som aldrig sker y är lika med negativ 3x plus 8. Ordet aldrig sker, jag ska ha min penna då. Förlåt. Aldrig sker, den påminner oss om parallella. Parallella linjer betyder att de har k1 är lika med k2. De är exakt lika. Så vi har y är lika med kx plus m. Vi har redan k. Vår k1 är lika med negativ 3. Det är exakt samma med k2. Tänk på här att vår k2 är där. Då så. Så vi kan använda den här punkten som uppgiven i uppgiften, så har vi 2 som är y, k som är negativ 3, multiplicerar med vad blir det? Positiv 1, alltså x är 1, och sen addera med m. Den som vi löser nu är m, det är bara den som är inte med. Så negativ 3, addera med 3 plus m, har vi 2 addera med 3. Varför det? Den här vill jag bli 0. Så har jag m är lika med 5. Så jag har y är lika med negativ 3x plus 5. Som går igenom 1 och 2. Det var den som de vill att vi ska göra.